Plats på scen för webbdagarnas moderator Katarina Strömberg. Välkomna till webbdagarna Stockholm 2017. Jag heter Katarina Strömberg och jag är chefredaktör på Internet World på IDG, kursledare på Webbdagarna Academy och er moderator här på Webbdagarna. Som jag har längtat efter den här dagen, den här stunden. Och nu skulle jag kunna prata mer om de områden, tillväxt, samarbete, interaktion och digital transformation som har varit i fokus för oss under arbetet med årets program. Och jag skulle kunna prata om allt som ni kommer att få uppleva, lyssna på, vara med om och erfara under de här två dagarna. Och det är mycket. Och det är fantastiskt, förstås. Men det kommer jag att göra lite senare. Just nu vill jag prata om någonting helt annat, men något som i allra högsta grad har med tillväxt, samarbete, interaktion och digital transformation att göra. Jag vill prata om det klimat för debatter och diskussioner på nätet som vi håller på att skapa åt oss själva just nu. Jag vill prata om hat, om hot, om trakasserier och om vad vi måste göra nu. Sen när blev det okej för någon att gå fram till någon man inte känner och säga så här: din hora, du är ful. Jag hatar dig. Du gör dåliga saker. Du borde inte finnas. Gå och dö. Det är ju som tur är få personer som skulle säga så i den fysiska världen. Ändå är det exakt vad som händer när hat, hot, kränkningar och sexuella trakasserier på nätet hamnar rakt in i vår telefon, i vår dator, i vår personliga sfär, på jobbet, i vår yrkesroll, hemma i vardagsrummet. Näthat är förstås ett angrepp mot den enskilda personen, mot den som drabbas. Men det är också ett angrepp mot internet och de möjligheter som det ger. Det är ett angrepp mot vår rätt att uttrycka oss, mot det fria ordet. Jag vet, hat och hemskheter har ju funnits i alla tider, men det betyder inte att vi måste acceptera det. Vad händer med respekt? Vad händer med snällhet? Vad händer med att vilja andra väl? Vad händer med medkänsla? Förmågan att känna vad andra känner? Vad händer med empati? Organisationen Friends, som jobbar mot mobbning, gör varje år en kartläggning av livet på nätet för Sveriges unga och barn. Och i nätrapporten för 2016 konstateras att var tredje tjej och var fjärde kille har utsatts för sexuella trakasserier på nätet det senaste året. Var tredje tjej och var fjärde kille. Om vi tänker oss att det var ni här inne. En tredjedel är någonstans precis den sektorn och lite in på den. Och en fjärdedel, tvärtom, det där har vi fjärdedelen. Och tredjedelen, ja, men då har vi nästan alla er som sitter i mittensektionen här, utom några på kanterna. Det är rätt många barn och unga. Rapporten visar också att en tredjedel av de unga har varit med om att någon har skrivit kränkande saker om dem på nätet. 8% av tjejerna och 5% av killarna har blivit regelrätt mobbade på nätet. Mobbningen, kränkningarna och trakasserierna sker främst i sociala medier och spel. Helt enkelt de ställen där unga hänger på nätet. Och Friends rapport är inte den enda. Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällefrågor konstaterar i en rapport från 2016 att hälften av de unga i åldern 16-25 år har utsatts för kränkningar på nätet. Och det fortsätter. Brottsförebyggande rådet Brås skolundersökning från 2016 visar att var tredje tjej och var femte kille i årskurs 9 har varit med om att någon har skrivit kränkande saker om dem på nätet. Var fjärde tjej och var sjätte kille har varit med om att någon har lagt ut bilder och filmklipp på nätet på dem. Klipp och bilder som de inte ville skulle visas. Och att hitta exempel på hat och hot på nätet är tyvärr alldeles för enkelt. Handbollsspelaren Linnea Claesson,
tröttnade på att bli trakasserad på nätet och slår tillbaka mot de som trakasserar henne genom att hänga ut dem på Instagram-kontot Assholes Online. Det är inte utan risk. Det är många som blir arga och hotar med våld. Det är värt det, säger Linnea. Generationerna efter mig ska inte behöva drabbas av samma sak. Hon berättar också att hon har sett en liten förändring. Det är många unga som hör av sig till henne och säger att det hon gör har uppmuntrat dem. Och att de faktiskt har börjat ändra attityd. Hat och hot drabbar journalister, skribenter, debattörer, sportkommentatorer, programledare, bloggare. Ja, folk som syns och uttrycker åsikter. Men det drabbar också alldeles vanliga människor som inte profilerade och kändisar. Och i en värld där det finns folk som skriver den här typen av insändare. Ja, då kan det ju bli lätt att tappa hoppet ibland. Om alla tänker, ja men det är ingen som respekterar mig och tar någon hänsyn till mig. Så varför ska jag då bry mig om andra? Ja, då är det svårt att få till någon sorts förändring. För vad gör vi då, lite till mans? Har vi vuxna till exempel tillräckligt bra koll? För det är ju vi vuxna som har ansvar för det som barnen utsätts för på nätet. Vi måste finnas där för dem. Vi måste lära dem hur det ska gå till. Vi måste visa dem vad som är okej och inte okej. Och för att kunna lära dem vad som är okej måste vi fundera över vad vi tycker är okej. Vad gör vi lite slentrianmässigt till exempel när vi kommenterar någons utseende eller agerande? Framför Melodifestivalen eller i sociala medier? Barn och unga har ju också ett helt annat sätt att förhålla sig till nätet och ta in information där än vad vi har. De växer upp i en digital verklighet. Och jag har märkt att saker som jag kanske blir lite upprörd över, ja, men det kan barn se rakt igenom och avfärda som ironi. Som företag och organisationer har ju vi ansvar för det som sägs i våra kanaler och kommentarsfält. Och det finns en hel del spännande initiativ som försöker verka för ett bättre debattklimat på nätet. NRK Beta, det är norska public service-bolaget NRKs sajt som skriver om media, internet och teknik. De experimenterar med att låta besökarna svara på ett antal frågor om en artikel innan de får sätta igång och kommentera på artikeln. Tanken är ju att man i alla fall ska ha läst texten innan man kommenterar. NRK har precis släppt det här verktyget som öppen källkod. Jigsaw, som ett inkubatorsbolag inom Googles moderbolag Alphabet, släppte nyligen verktyget Perspective som genom maskininlärning kan hjälpa publicister att hitta kommentarer som de kallar giftiga. Kommentarer som är inte artiga, oartiga, inte respektfulla, oresonliga, sånt som får andra människor att lämna en diskussion. Och The Times, Washington Post, Mozilla Foundation och The Knight Foundation stöttar det så kallade Coral Project som hanterar och försöker förbättra klimatet i communities. Ett annat intressant initiativ är startupbolaget Civil som har tagit fram en plattform för kommentarer där användarna kan betygsätta graden av civilisation i kommentarerna. Och initiativet Jag är här, vars grundare Mina Dennett ni kan höra i ett av våra kunskapsspår i eftermiddag, samlar nästan 70 000 personer som tillsammans motverkar hat på nätet genom att i kommentarsfält stötta, sprida kärlek och debattera sakligt och vänligt. Och i exempelvis Malmö jobbar kommunen aktivt med att bemöta på ett sakligt och vänligt sätt inte så alltid sakliga och vänliga kommentarer på kommunens Facebook. Det finns många glädjande initiativ ändå. Det är dags att uppgradera snällheten. Vi måste lyfta värdet av medkänsla, av förmågan att se saker ur andra perspektiv och därmed känna empati. Det finns en TED-föreläsning med den inte helt obekanta Monica Lewinsky som är inspelad i mars 2015. Föreläsningen som jag rekommenderar, den är riktigt bra, heter The Price of Shame. Och där säger Monica Lewinsky bland annat: We all deserve compassion and to live both online and offline in a more compassionate world. För i slutändan handlar det om oss.
om hur vi alla förhåller oss till andra människor. Jag må vara naiv och godtrogen, men jag önskar mig ett vänligare internet. Ett nät där vi respekterar varandra, där det är något fint och eftersträvansvärt att vara snäll. För det är ju inte nätet i sig som leder till hat. Det är individerna som finns på nätet, det är vi alla. Det är inget hot mot yttrandefriheten att också tänka på respekt och debattklimat. Det är tvärtom ett hot mot yttrandefriheten att inte göra det. För innan nätet och innan sociala medier, då försvann ju allt vi sa till varandra. Idag kan allting spelas in och sparas. Vi kan både som privatpersoner och i vår yrkesroll fundera över vilka spår vi lämnar efter oss, vilken bild vi skapar. Jag vill att mitt spår, min bild, ska vara respekt, snällhet och kärlek. Nu tror jag att mina love glasses kommer här. Så. Och som de brukar säga i nyhetssändningarna, nu över till någonting helt annat.